God morgon allihopa. Idag så tänkte inte jag väcka henne. Jag tänkte faktiskt väcka några andra. Klockan är just nu typ så här 07:58. Det är skittidigt. Nu jävlar, häng med. Satana, perkele, lili, vojito, magia! Good morning. Fan, här är min låt, vad är det som händer? Good morning, let's go up. Man, vi måste dra om 30 minuter. 30 minuter, min kuk. Det är så. Mm. Annars missar vi hela Valborg. Va? Varför spelas min låt här någonstans? All right, men vi måste dra bara sen ut. Alltså om 30. Are you on? Are you on, man? Are you on, man? Ja. Då så, skitbra. Ses vi om 30 minuter. Klara? Ses vi om 30. Nej, ses om typ 10 då. Som ni vet så måste jag välja kalsipper och jag känner så här Valborg, det är så en grön dag. Så vi går upp. Jag tror frisören kommer om typ så 2 minuter eller någonting, så vi måste skynda en snabb dusch här. Good morning, good morning. Nice to see you, mama. Good morning. Jag måste duscha. Snabbt. Mamma. Hon bara följer med mig till dusch. Han, frisören skulle vara här klockan 08:00 och den är 08:02. Så jag måste dra en riktigt snabb dusch. Fan, jag har fått någon jävla finne i ögonbrynet. Fan är det här? Ah, måste alltid liksom vara fresh. Oj jävlar vad ont den gjorde. Den är typ slut, va? Nej, man måste vara långsam bara, tror jag. Nej, den var gjorde ont. Vad fan? Så. Vill man lukta fin får man lida pin. Frisören som skulle komma så här försenad, han skulle komma så här 8:30 nu. Vi ska dra härifrån 8:30 så fan, jag kan inte klippa mig då. Vi drar ju om en kvart eller? Ja. Bara så ni vet. Nej. Vadå nej? Vi har inga val. Så det är bara stress it on. Put up some mood music. Ja, då måste du ut. Jag får fan välja mood music. Väldigt mood music, så ja. Kör vi lite nice. Ni får komma in i det här rummet nu, punkt. Ja, Victor, det är skönt som drar en dusch 10 minuter innan du ska dra. Är det verkligen 10 minuter? 10 minuter. Det funkar inte. Den glappar ju, du måste ju vinkla kabeln, fattar du? Så ja. All right, let's do this guys. Vi har 4 minuter kvar. Vad tänker ni, är det stress eller stress? Nu ska vi dra, hej då mamma. Hej då. Okej, Victor, vi måste dra alltså. Nu. Vi kommer. Få in dem. Inte nu, jag tar på mig och sen. All right. Jag tog inte hemma nycklar, okej? För att jag hinner inte. Alltså. Jag har feeling att vi kommer missa bussen. Men dock så gick My och Rasmus i förväg, så de kanske håller upp bussen. Och det hade varit riktigt, riktigt sick. Det här är mina vänner, jag tänker på att man är sen. Det där jag gillar, nej jag glömde min plånbok. Fan. Nej vänta. Fan, nej. Akta flaskorna. Jag glömde min... Ej, kan få nyckeln då, hemma nyckeln. Ska ni fira Valborg nu eller? Ja, precis. Ha det så trevligt. Detsamma. Oh my god, nej. Jag tog en annan jacka. Jag hade ju en annan jacka igår. Fan!
Oh my god. This type of stress. It's a mess. Oh my god, min plånbok är i mitt rum. Shit. Den är i mitt rum. Åh nej, jag hade plånbok. Oh my god. Oh my god, jag hade plånboken på mig hela tiden. Oh my god. Den låg i bakfickan. Oh my god. Okej, äta. Äta, okej. Min morsa erbjuder sig att skjutsa. Min morsa erbjuder sig att skjutsa oss. För att hon märker att vi inte kommer in. Bussen är redan så här gått två minuter sedan. Oh. Hörru. Jag tror min morsa skjutsar oss. Vi drar till bilen istället. Ja, men det är skönt om morsan skjutsar. Men vi har ändå fortfarande 6 minuter. Jättelite tid. Ja, ja. Men vart är min... Ah, så är jag. Nice. Ska vi dra en liten springa då? Kom igen, Victor. Oh my god. Åh oh, nej. Den gick sönder. Åh oh, nej, den gick sönder. Det är inga hår. Det är inga hår. Men den verkar blöt. Nej. Den verkar blöt. Åh. Oh. Tog de bussen? Tog ni bussen? De är inte på bussen. Ja, men då plockar vi upp dem här. Nice. Stanna bara. Stress? Usch. Varför stressar ni för? Vad fan, det är bara att ta bilen. Helt onödigt. Men hur? Det går ingen buss för Hakan. Ja, men vi ska väl inte åka till T-centralen väl? Men finns ingen buss, då jag skjutsar direkt vad ni vill. Ja, okay. Se vad ni vill, jag skjutsar på en gång. Vart? Uppsala. Uppsala, okej. Okay. Men då måste jag ju ringa sig. Okay. Går det? Ja, det går. Aha. Alla som ni sitter just nu i stress. Jag tänkte bjuda er frukost på McDonald's. Är det okej? Okay? Ja. Vi tar och vi åker till Helenelund. Vi ska inte åka till Uppsala, vi ska åka till Helenelund för att åka därifrån till Uppsala. McBagel. Bagel. Så ni ska beställa vad ni vill. Men det är frukost, eller hur? Frukost. Det är inte riktigt än. Men gud, frukost på Donken är riktigt gott ju. Vad är standardgrejen? Det står ju. Ja, men jag tar också en McToast. Ta en McBagel. God morgon. En stick McBagel. En bagel. Bagel. Med kalkon eller med ägg och bacon? Kalkon. Ja, någonting mer? Toast. McToast. McToast. Dealen, ja. Någonting mer? McToast och vatten. McToast och vatten. Två stycken. McToast och en vatten. Ja, det blir två stycken McToast. Rasmus. Två McToast. McToast och vatten. Och du också? Ja. Så tre stycken det blir McToast. Tre stycken McToast och vatten. Tre toast, en kalkon och en vatten. Hur många kaffe vill du ha? Fyra. Fyra mellan? Ja. Latte. Okej. Okay. Latte vill du ha. Latte, det går att byta till latte alla. Ska du ha latte till alla? Ja. Okej, okay, latte till allihopa. Oj, han verkar bara bli mer sur och sur. Fyra mellan latte och fyra toast. Ja, vad har du för efterrätt? Donuts har jag. Vill ni? Vadå? Donuts. Ja, fyra donuts. Fyra donuts? Ja. Vilken smak, choklad eller kanjör? Vad sa han, kaviar? Nej. Choklad. Choklad. Ja. En bagel, två toast. Nej, tre toast. Tre toast, förlåt. Tre donut och tre latte till och en donut choklad. Och tre toast. Du måste ändra tre toast. Det står på skärmen. För att jag ser på skärmen, det står bara två. Ja, det är fixat. 143. Ja. Vad bra. Då kommer det fram, tack. Vatten. Bagel, tre toast. Här är donuten. Ja. Så här ser min ut. Jag menar, ser era bra ut ens? Ja. Filma lite nära här. Nej, fy fan vad B. Nej men gud vad sorgligt. Tack så mycket. Tack så mycket. Så hörs vi senare. Ja. Ja. Jävlar vad jobbigt det blir. Hej då. Hej då.
Tåget går om typ 8 minuter, så vi ska till Uppsala härifrån från Helene Lund, va? Så här har vi lite myspysfik. Myspysfik? Ja, precis. Det är fan skitmycket folk här, alltså. Vi har inte ett sittplats här, kolla va. Fan, nu är det äntligen dags för det jag brukar göra på pendeltåget, ni vet. Hej allihopa! Så nu är vi framme i Uppsala i alla fall, så kolla så här mycket folk är det på Valborg. Helvete alltså. Helvete. Nej, vi måste inte Ica köpa en filt först. Just det. Vart ligger Ica då? Har du tagit en filt? Det är filt. Men en kaboriansk. Vad kostar den? Finsk, utländsk. Jag har aldrig köpt en filt på Ica faktiskt. Inte heller. Det är legit. Hur mycket tror du den kostar det? 179,7. Jag tror 75. 120 fan, ja, det är ändå legit. Medel säger bror. Det var så jävla pinsamt, herregud. Vadå? Vadå? Min morsa, hon bara, jag sätter över 1000 spänn. Igår sa hon det. Och så bara, nej, inte att jag fattar med 1000 kronor. Så jag fick köpa mig en myskort. Åh. Men fan, vilken legend My är ändå. My. Räddaren i nöden. På Valborg så brukar man ha någon jävla, vad heter det? Flodrace. Kan inte vi bara ställa oss i vattnet? Det är egenbyggda. Är det det? Ja. Egenbyggda flodracer? Ja. Flodracer. Fan, vi måste ju kolla. Allt möjligt. Det kan bara säga en flygande leopard. Men vart är de då? De kommer snart. Jävlar vad folk. Ursäkta. Nej, det är bara 10. 10. Det är inte 10 nu. Jaha. Tycker du det här är kul att kolla på? Nej. Det är bara så här. Jag hörde att de sänder det på TV till och med. Ja. Va? Jag hörde det. Kolla. Yes, kolla, men det är ändå kul. I Uppsala, de kör såhär en race. Åh, vilka fina ballonger. Team ballong. Ja, ska inte vi delta nästa år, tycker jag? Nej, fan. Vi kör. Nej, fan, vad är det skön nu? Hej allihop. Så här, vi ska ta en liten gruppbild. Så här, kör vi då. Tack för vi ska till någon Economicum Park. Och jag vet inte fan om vi går rätt faktiskt, helt ärligt. Det är jag som leder, så jag vet inte fan. Om vi går fel så är det på grund av mig. Allihopa. Eller har ni en skål eller? Ja, här, skål. Kör vi det. Bam. Förresten, är det någon som har papper? Papper? Ta ballen, eller vänta, papper? Ja. Det vad? Jag måste snita mig. Snita dig? Jag vänta, jag kanske har, vänta. Kör bara. Jag har såhär skolan. Nej. Jag tror det är ett prov. Vänta här. Men du kan ta en bit här. Varsågod. Jättebra. Thanks man. Fy fan alltså. Ska dra en. Sida 119. Är det? Jävla wow. Åh jävla, det där var fan. Vi går förbi alla här. Jag stod vid vattenturken. Jag har ingen aning hur det ser ut i Lund. Jag har hört att i Lund ska vara riktigt sjukt också. Här är liksom de som chillar. Men de som vill ha riktigt fest, de drar in, alltså jag lovar. Här börjar hända grejer. Det är ändå helt ok eller? Vad tycker du? Det är ändå legit. What's up? Nu är det så att vi ska dra runt här och jag ska skåla random folk. Jag ska bara hoppa in i deras säng och bara skål! This thing with you and I is to run my life all. Give me that kind of high that money cannot buy all. Vad fan gör ni grabbar? Han pissar ju! Vad fan gör ni? Får man inte pissa lite? Skickar in det till polisen för det? Nej, det var ju jävla. Nej, jag driver. Fast skål på er här då. Skål! Upp här. Vars? Är det Ben? Ben Mitchell! Det är bra. Kaka. Får du?
Nu står Ben och testar en riktigt bra kamera här som han håller på att spela in en musikvideo med. Fan, står du och pissar på någons jävla hus eller? Ja, för att jag kan. För att du kan? Tänk dig, jag målade, du vet så här, vad heter hon? Mona Lisa. Ser du inte? Kolla. Det ser Mona Lisa. Ska vi kolla om det är Mona Lisa det här? Ska vi kolla? All right. Vi kollar. Kolla. Här är, ska jag visa vad allting är. Exakt. Kolla. Här är ögonen. Här är huvudet. Det här är öronen. Det här är öronen. Det här är huvudet. Det är ett fucking spöke det där. Jag lämnar min jacka i typ så här 20 minuter. Kolla. What the fucking fuck? Alltså vad är det här? Det är legit. Vad är det här? Det är legit. Vad fan är det där? Oh my god. Hej allihopa! Oh my god! Tågen gick inte till mig, så vi har fått min morsa som ska hämta mig här nu. De ska hämta Viktor och My. Nu är vi i bilen med min mamma. Vi är på väg hem nu. Vi ska köpa lite mat hem nu. Har ni mat? Kan ni beställa mat? All right, nice. Idag så är det spontan dag. Vi säger så här, ser du nummer 1 till, vad är det? 1 till 24. Eller hur? 1 till 24, vänta. 1 till 24. Okej, vi börjar med det här. Vänta. Nummer 1 till 24. 1 till 24, vilken siffra? Du får välja. 1 till 24, välj en siffra. 24. Nej, det blir nummer... Nej, bara säg en siffra. Ja, men... 11. 11. Och 1 till 24, en till siffra. Nummer 18. Okej, 11 och 18. Du får inte kolla, vi kör bara. Och så tar du en capricciosa på det. Och det här var till dig. All right, yeah. Jag vet inte ens vilken pizza jag valt. Salami, jag ska ha salami. Capricciosa. Åh, min pizza, nej. Den kommer, Alright. Vi sa till pizzasnubben, välj en siffra mellan 1 till 24. Och så valde han åt oss. Jag undrar om min pizza kommer snart, jag vet inte fan hur den kommer se ut. Det här är Viktors pizza. Vad heter det? Den här heter... Fan, du fick tomater och grejer, det där är såhär gott. Damn, där har vi den. Tack så mycket. All right, jag har ingen aning. Det är salami, bacon och lök. Bara, ost också. Shit. Alltså det här är så spännande för att jag vet inte hur det smakar. Viktor, är det gott? Jag har inte smakat det. My, är det gott? Men, alltså är den god? Jag har smakat en slice av den här pizzan. Den är fan helt, alltså den är legit, alltså den är ätbar. Vad din slice, vad tycker du om den? Den var faktiskt jävligt god. Det var det? Oväntat, men faktiskt jävligt god faktiskt. Pröva att vara spontana, bara välj något. Alltså, ta inte det ni brukar ta. Ta något nytt för er. Jag lovar, pröva det någon gång. Jag ska duscha och lägga mig i nybäddat säng. Ja, nybäddat säng. Jag är lite full just nu. Men jag hoppas att ni gillade den här vloggen. Det är nämligen så här, om ni lämnar en like på den här videon, då kommer ni få en kycklingunge i påskpresent nästa år. Faktiskt. Så, lämna en like om ni vill ha en kycklingunge. Det är ganska gulligt, tänker jag. I alla fall, eller? Det är det gulligt. Skitbra, tycker jag. Men i alla fall, så... Jag tycker att ni... Så jag tycker att ni får det så jävla bra så länge då. Tack så mycket för att ni kollade faktiskt. Så hej då på er. Nej, jag kan inte. Tack så mycket för att ni kollade. Ha det så bra så länge. Pah!